Nytt avsnitt, jämförelsepriser. Om ni går och handlar och åker och handlar på ICA så ser ni att på sidan så finns en som heter jämförpris. Kronor per kilogram. Ja, därför att det är jätteviktigt, särskilt om ni är som jag som kanske har lite tight budget ibland. Så måste man kunna jämföra priset, så man behöver inte köpa dyrare variant när de är nästan lika värdiga ändå. Okay? Det är den som vi ska lära oss här. Så bestäm jämförelsepriset i kronor per kilogram. Då 400 gram ost kostar 36 kronor. Och om ni ska, titta på den så har vi 400 gram. Det kostar, alltså gibor, tror jag. Gibor. Den kostar 36 kronor. Och vi måste omvandla den här i kilo. Så hur många kilo är den här? 400 gram. Så vi måste dividera den med 1000. Då har vi 0,4 gram som kostar 36 kronor. Det försvann min. 0,4 kilogram ska det vara. Så. Det betyder att om jag skulle multiplicera 0,4 kilogram med någonting, så får jag ett kilo på något sätt. Då har jag, om jag multiplicerar det med 2,5, då har jag 36 multiplicerar med 2,5 också. Kronor. Så man räknar den 72. Hälften på 72. Så har vi 72. Hälften på 36 är 18. Det ska vara 90 kronor. Så 1 kilogram skulle kosta 90 kronor. Det kan man göra på det sättet. Eller man kan göra så här. Man kan dividera 36 med 0,4. Därför du har 36 kronor per kilogram betyder det. Så har jag 90 kronor per kilogram. Ska vi titta på det nästa då. Här, vilket är jämförelsepriset i kronor kilogram om 400 gram sallad kostar 10 kronor. Så har vi 400 gram igen. Och det är exakt samma som vi har haft innan. Kostar 10 kronor. Om vi dividerar det med 1000 så får vi 0,4 gram kostar 10 kronor. Nej, inte gram, kilogram är det nu. Så om vi dividerar, eller om vi multiplicerar 0,4 multiplicerar med 2,5 så får jag 1 kilo. Så det måste kosta 10 multiplicerat 2,5 kronor då. Och det är det 25 kronor per kilogram. Alltså 25 kronor per kilogram. Annat sätt att göra det är att man dividerar hur mycket kostar i kronor med hur mycket den väger. 0,4 kilogram. Då har vi 25 kronor per kilogram. Okej, vi ska titta något annat till. En förpackning med 0,5 gram saffran kostar 24 kronor. Så har vi, kostar ett kilogram saffran mer än 40 000 kronor. Vi ska se, så har vi 0,5 gram saffran kostar 24 kronor. Ni kan dividera naturligtvis 24 redan med 0,5 gram. Det är det. Så får ni per gram och sen multiplicerar ni med 1000 om ni vill. Det är också en variant. Okej. Så det här är ju 48 kronor per gram heter den.
Och sen vill ni veta per kilo så har vi 48 multiplicerar med 1000. Så får vi 48 000 kronor per kilogram. Det kan man använda det. Vill man inte göra det så måste ni omvandla 0,5 gram till kilogram först. Så vi måste dividera den med 1000. Så får vi 0,0005. Och så dividerar vi 24 med 0,0005. Och jag hoppas att ni får 48 000 kronor per kilogram. Ska vi kolla om det är sant? Så har vi 24 dividerar med 0,0005. Det är 48. Så det finns olika sätt att man kan göra detta. Jo, det är jätteviktigt med budget egentligen. Att man kunde kunna jämföra. Det är därför att ni lär er den här.